Kristoffer. Hej! Hej, välkommen! Tack snälla. Wow! Den är så bra den här låten. Jag har stått och lyssnat på den om och om, om igen de senaste dagarna. Tack, vad kul att höra. Fantastisk röst har du också. Tack snälla. Men du, det känns som att det har gått väldigt snabbt, eller hur Paul? Det kan man säga. Från Lund till liksom från att du jobbar Lund. Med de största idag i världen. Nu absolut. Det har varit sin egen lilla resa liksom. Men från att jag började sjunga i min karriär så blev det snabbt. Så det jag håller jag med dig helt om. Men det var lite trögt i början. Du fick tjata lite. Men det känns som att... fick tjata hårt alltså. Ja, och drunkna kanske bland alla låtarna som kommer in. Exakt. Ja. Så att min nuvarande manager behövde jag jaga i typ 2-3 år. Och varje gång fick jag höra, men gör 2-4 låtar till. Och jag bara, okej. Okay. Matematiken är inte helt rätt nu. Nu har jag skickat ganska många låtar liksom. Men till slut, för innan så rappade jag. Och sen när jag till slut gjorde en låt där jag sjöng lite i refrängen så var det bara direkt. Är det du som sjunger? Jag bara, ja. Kom till Stockholm. Och det var så. Och från den stunden så gick det, har det gått snabbt. Ja. Och vilka samarbeten, berätta. Ja, det har varit med några av mina största idoler. Att jag har liksom haft Quincy Jones lite som... min mentor de senaste åren har varit helt fantastiskt. Bland annat gjort musikvideo och låt med Snoop Dogg också. En av mina idoler, för jag började med rap. Så det var liksom han, Dr. Dre, Eminem som jag lyssnade på när jag växte upp. Liksom, så det är också enormt stort. Och sen polaren Meghan Trainor också där, som vi har skrivit i studion och träffats. Och, sånt. Och just den här låten som vi hörde nu, All Falls Down. Ja, den var grunden till varför vi... gjorde sen ett samarbete, en låt tillsammans. För att vi träffades i en studio i Santa Monica och vi var på samma skivbolag då. Så jag bara, ja men jag är också på Epic liksom. Okej, kul. Ja, vi får höra någonting sånt. Så jag bara, absolut. Så var det All Falls Down som jag spelade och sen så reagerade hon ganska starkt till. Hon bara, va? Är det du som sjunger? Har du skrivit den? Ja, vi måste skriva. Så jag bara, ja vi gör det. Låt oss jobba tillsammans liksom. Jag bara, så vad gör du nu? Hon bara, ja jag har en annan session här men vi skriver någonting. Så vi skrev en låt samma dag liksom, direkt. På en dag bara? Ja, och det var inte ens att vi var planerat att jobba eller träffas eller någonting. Utan du bara fick feeling liksom. Ja. Men det verkar vara så lite med dig Paul. Du får lite feeling. För ja, men jag vet att när du sitter vid ett annat tillfälle så händer ingenting. Så bara får du en idé. Ja, och så lossnar allt. Jag var i Los Angeles och hade jobbat från att... Det att jag landade i LA så var det direkt in i studio. Och så var det 2 veckors sträck av bara jobb i studio varje kväll. Så kom jag hem en dag... efter jag hade liksom jobbat i 2 veckors sträck och var så trött på musik. Alltså det hade varit så mycket liksom, så jag ville bara vila. Och så facetimade jag min flickvän och liksom bara saknade hem lite grann. Så kom jag på, jag hade inget att göra på kvällen. Jag bara, men fanns inte min kompis Martin som är producent som också gjort Off Us Down. Hade inte han skickat ett beat med en sån här i mailen? Så kollar jag in det och sen alltså så, från ingenstans så sitter jag i köket och spelar in California Dreamin' som blev... låten som sen Snoop Dogg hoppade på också. Så att det kan komma, som du säger, feeling kan komma lite när som. Om man heter Paul Ray, precis. Men du, just California Dreaming handlar lite om hemlängtan, i alla fall originalversionen. Nej, det gör den definitivt. Ja. Det är liksom lite lek på det här klassiska California Dreaming-termen när man vill till solsken och värme och sånt där. Men för mig var situationen totalt tvärtom av att jag var i soliga Kalifornien och drömde mig hem liksom. Så att det är inte kanske alla som liksom snappar upp på det, men det är för mig i alla fall vad låten handlar om. Ska vi lyssna lite hur det låter när Snoop får vara med och leka? Det tycker jag. Your endeavor, if you ride with me, baby, we can do this forever in a day. Yes sir, ain't no other way. This is California. Yeah. Det är ju ingen hemlighet här att Snoop gillar ju att röka på. Har du fått kritik för all liksom marijuana som syns i den här videon? Ja, nej, men det är en hälsosam ifrågasättande tycker jag. Och det har folk all rätt med att liksom ifrågasätta. Sen personligen, jag stöttar inte detta på något sätt. Alltså, det är så, jag själv har inte ens testat. Så att det, är liksom, det är inte min agenda att pusha in. Liksom. Sen så att jag var med i videon och det blev som det blev, absolut. Men, det är en Snoop liksom, grej, en karaktäristisk drag för honom. Folk kan skilja på det, liksom. Ja. Även här hemma. Nej, men ja, de kan vara lite ifrågasättande. Liksom. Men när kollar man på mina andra musikvideos så ser man det ganska stor artistisk inriktning som är skillnad liksom, när det kommer till mina egna videos.
När vi pratade om hemlängtan där, det har gått så himla fort. Hur tittar du framåt då? Det här artistlivet som du lever, kommer du trivas med och köra på så här? Ja, jag är van vid mycket resande och sånt där. Redan nu, alltså jag bor ju i Malmö, så det är ju liksom nästan varje vecka som jag åker till Stockholm. Såklart det är kortare distansen till USA och sånt där. Men jag ser fram emot det. Det är liksom otroligt kul att musiken får ta en till platser där man inte varit innan och resa och träffa människor och sånt där. Så att jag tycker det är ett stort bonus också att resa. Såklart det är jobbigt, man längtar hem, men det är samtidigt hur skönt som helst också. Jag vet att du har bra uppbackning hemifrån också. Det har jag definitivt. Bra flickvän där. Ja, ja, det tycker definitivt att du ska göra det här. Nästan du som har backat lite. Ja, jo. Alltså definitivt. Innan i tidigare karriären så var jag väldigt så här, okej, detta är för mycket. Och vad mycket tid allting tar och det går långsamt. Jag vet inte, ska jag börja plugga? Ska jag göra något annat? Och det var liksom, det fanns inte på kartan. Det var liksom, du måste fortsätta med musik. Så. Du måste fortsätta med musik. Så... Ja, kanske varannan vecka hade vi kanske typ så 2-3 timmar samtal där jag bara, jag pallar inte. Vad gjorde jag? Nej, men jag vet inte. Så att, definitivt, cool, tack vare henne så fortsätter jag liksom. Du berättade om nya låten då som vi ska få höra lite senare i Nyhetsmorgon. Ja, yeah. Walk It Is Love. Mm. Så det är min senaste singel som jag släppte för ungefär 3 veckor sedan nu. Och videon ska faktiskt... Tror jag premiär, alltså. Nu ja, precis. Nu, till och med. Sitter och väntar bara på att vi ska få nu ha tv-premiär för din nya video. Spännande. Ska vi lyssna och kolla lite? Det tycker jag. Bra. We are ups, we are downs, we are joy. Have both sides of the coin, don't apologize. Apologize. We could say every day is perfect. But you know and I know it's a bunch of lies. A bunch of lies. What good is love when it's broken? What good is love when it's hopeless? What good is love when it's over? I don't know. What good is love when it's over? Också fantastisk låt. Ja, tack snälla. Vad kul. Vad handlar den här om då? Den handlar om när man har varit i ett kanske ett destruktivt förhållande, i alla fall inte ett lyckat förhållande där det har precis tagit slut och så är man lite i den här limbo-känslan av shit, var det värt det? Liksom, all heartbreak och alla tårar. Been there. Ja, nej, men exakt. Så att det liksom, just i den stunden så tänker man, var allt värt det i slutändan? Och låten ställer frågan. Sen personligen så skulle liksom, ja, man lär sig av allting, tänker jag. Liksom. Det gör man. Allt blir värt. Liksom. Men låten ställer i alla fall frågan. Så den befinner sig där. TV-premiär blir det för den låten lite senare i Nyhetsmorgon. Definitivt. Jag är så glad att du är här. Tack snälla. Tack snälla.